Jag har pratat här idag om vad som framförallt driver unga medarbetare. Någonstans de som är mellan faktiskt 15 och 34 år gammal. När man pratar om unga personer så finns det ett stigma i det. Men tenderar att beskriva dem som lata, curlade, bortskämda. Men det finns någonting i det i och med att det också krockar så diametralt med hur unga beskriver sig själva. För de använder istället glosor som ansvarsfull, ambitiös, omtänksam, snäll. Och det finns en ganska ordentlig generationsklash i det mötet. Eftersom många unga tenderar att tycka att jag är min egen lyckasmed, det är upp till mig att se till att jag ska, om någonting ska hända, medan man å andra sidan på arbetsgivarsidan, som då är de lastgamla personerna som kanske födda redan på 70-talet, kan tendera att tycka att, men gud, liksom, kom in i matchen nu, fatta hur det är att jobba, du är helt distanslös, du kan inte undra om du kan få en utvecklingsplan, du har ju bara varit här i några månader, medan den yngre medarbetaren tänker på det som att jag får ta ansvar för det här nu, det är ingen annan som kommer lösa det här åt mig. Och där finns en clash. Men det är också så att när man ser på unga medarbetare och vad som är viktigt för dem, så vet vi att feedbacken är helt central. Och det kan vi ju märka inte bara på att man är uppväxt med en mobiltelefon i handen och man är van med instant feedback, att varje gång man trycker så händer det någonting, utan det finns också någonting i hur man är uppväxt, i det goda föräldraskapet. Man har fått delta hemma vid köksbordsdiskussionerna. 7 av 10 med och bestämmer vad man ska köpa hem för mat. Man är med och beslutar om vilka resor man ska göra, vad man ska handla hem för tekniska prylar. Man är väldigt van att ha all information, få all information och få vara delaktig. Och det tar man också med sig sen ut i sin arbetsplats. Vilket ju också gör att det kan bli en ganska ordentlig clash när man märker, men det var ju ingen som berättade det här för mig. Jag visste inte det här. Det är ingen som har frågat. Och därför när man pratar om feedback, så är det naturligtvis så att man som ung och gammal vill ha ganska klassisk feedback. Jag vill veta vad som funkar mindre bra. Men det finns någonting annat också i själva grund-DNA hos unga, som är att man har en ännu lite högre begär av att faktiskt få veta vad som håller på att hända. För man är så van av att alltid kunna ta reda på det. Så man har egentligen aldrig varit i en värld där man inte har kunnat ta reda på det. Vilket gör att det kan bli nästan lite provocerande för unga. Eller faktiskt en anledning till varför man inte vill vara kvar. För man kände, jag hade ingen aning om det här. Det var ingen som sa något. Betyder inte att man måste göra precis som en ung person begär, men man behöver lyssna av dem. Det finns en väldigt stark trend nu av att det är inom citationstecken omodernt att jobba ihjäl sig. En stark antitrend mot sin föräldrageneration som man upplever som stressad. Man tycker att de prioriterade jobbet alldeles för mycket och var bara sin jobbidentitet. Idag är man ju så mycket mer. Du är även den där personen som tar hand om din familj. Du är också den personen som tar hand om dina intressen, eller du tränar till ett Vasalopp eller Vätternrundan eller vad det nu kan tänkas vara. Och det gör att å ena sidan kan man ju som medarbetare eller förälder tycka att, gud vad sympatiskt, det är klart du ska prioritera andra saker än bara jobbet alltid. Men om du är på en chefsposition eller om du sitter på HR, så kan ju det där ibland också försvåra. För att det kanske faktiskt är så att, okej, du går hem nu klockan 17. Jättebra för dig, men jobbet är ju inte färdigt. Uppgiften är ju inte klar, och det är för vi är ju inte riktigt anpassade än på arbetsplatserna. Och det där är ju en supersvår ekvation att lösa, för vi är ju inte riktigt där än. Det är ju någon typ av paradigmskifte som håller på att ändras nu på hela arbetsmarknaden. Och särskilt då när det även är de personerna som är med och driver trenden som tidigare alltid varit de man kunde lita på. Klassiska högpresterare, talanger, de som alltid kom först, gick sist. Nu är det ju även de som tycker att jag måste gå nu. Jag har en visan tränar till Vasaloppen, grupp som drar igång här om en kvart, så jag måste sticka, tyvärr, lycka till. Och det där pusslet måste man ju lägga, och då kanske faktiskt en lite förenklad del, men ett sätt att börja, det är ju faktiskt också att tänka det här gamification. Okej, vi har ett mål, en uppgift som vi ska lösa, den ser ut på det här sättet, dela upp den i delmål. Jag föreslår att vi löser den så här, vad föreslår du som ung medarbetare, så att man känner att man fördelar ansvaret, och ganska klassisk empowerment.